Precis, jag tänkte så här, nu har vi hört hur användarnas behov ser ut och då tänker jag att vi går över till vilka är de här nya lagkraven på banktjänster egentligen? Jag ska försöka svara på det. Jag heter Lisa Larsson Falk som Lena sa. Jag jobbar på enheten för tillgänglighetsregler på Post- och telestyrelsen. Och jag är samordnare för externa relationer ska jag säga också. Jag har bilder i min presentation och i den mån som de är dekorativa så tänker jag att jag inte beskriver dem. Men när de tillför något annat så beskriver jag dem lite mer utförligt. Och det är nog bara en bild på slutet som är så. Ja, hörni. En kort bakgrund till det här direktivet. Jag tänker att man ändå behöver lite sammanhang här. Tillgänglighetslagen kallar vi den på PTS, förkortas också LPTT i andra sammanhang. Den ställer som bekant, som vi har förstått nu, krav på produkter och tjänster och deras tillgänglighet. Och vi kommer förstås prata om banktjänster och tillhörande produkter idag. I grunden så är det här ett EU-direktiv som antogs av EU i april 2019. Och den svenska lagen kom i maj 2023. Det är så att förstås att i alla EU-länder så ska det här vara uppfyllt den 28 juni 2025. Och då ska alltså kraven generellt sett vara uppfyllda. Det är 5 myndigheter som har tillsynsansvar. PTS har tillsynsansvar för banktjänster och för andra tjänster. PTS har också ensamt marknadskontrollansvar. Så vi ansvarar för alla produkter som omfattas av lagen. Ja, jag tänker också att man, och det kanske ni redan vet, men man ändå bör veta vilket regelverk som finns att liksom söka svar i och rätta sig efter här. Det är förstås direktivet i sig. Det är lagen om vissa produkters och tjänsters tillgänglighet som den heter. Det är förordningen om vissa produkters och tjänsters tillgänglighet. Där hittar man mer om vilka myndigheter som har vilket ansvar och också vad olika ekonomiska aktörer ska göra lite mer konkret. Och sen har vi också kommande föreskrifter. Det där får vi många frågor om på PTS. PTS kommer att utfärda föreskrifter om undantag, om tjänster och produkter. Och andra myndigheter kommer att utfärda föreskrifter på sina tjänstområden. Men banktjänster är ju temat för dagen. Och man kan ju faktiskt undra vilka banktjänster berörs. Per sa, ja, vilka berörs inte? Det kanske är en bättre fråga. Men direktivet räknar förstås upp vilka banktjänster som berörs och då gör jag det också. Det är kreditavtal, vi har investeringsverksamhet. Jag skrev order- och portföljförvaltning på den. Det är ju investeringsrådgivning, även analys och rekommendationer om handel och investering. Gällande betaltjänster, det är nästan alla betaltjänster från ett betalkonto. Insättningar, uttag, transaktioner, autogiro, överföring av pengar, kontoinformation och många andra saker. Och sen har vi den här kategorin som heter tjänster knutna till betalkonto. För utöver det som handlar om betaltjänster så rör den kategorin också att öppna och använda och avsluta själva kontot. Och direktivet räknar också upp elektroniska pengar. Det där kanske inte är så vanligt i Sverige men det är vanligare i andra länder, e-pengar. Så, till pudelns kärna, vad är det som krävs av de här tjänsterna egentligen? Ja, tillgänglighetslagen den ställer krav som gäller för alla tjänster. Och det handlar om att produkter som man använder för att komma åt tjänsterna, de ska vara tillgängliga. Så bankomaten som man använder för att komma åt banktjänsten kontantuttag, den ska vara tillgänglig. Vi återkommer till det lite mer sen. Och det handlar också om att man ska ge information om hur tjänsten fungerar och om det krävs produkter för att använda den här tjänsten. Man ska informera om hur produkter och tjänster är kopplade till varandra och om hur produkterna är tillgängliga och hur produkterna är kompatibla med tekniska hjälpmedel som man kan behöva. Och det här ska man göra, ska vi se om jag får backa lite. Det här ska man göra på ett tillgängligt sätt. Och vad är det då? Vad är tillgängligt sätt? Ja, det finns ganska många bra exempel faktiskt i direktivets bilaga 2 som jag tycker man ska titta i. Till exempel så ska det vara möjligt att nå information med en skärmläsare om informationen är på webben. Det ska vara konsekvent språkanvändning, konsekvent språkbruk och användning av ord. Om man till exempel har en videoinstruktion så ska det finnas undertexter till den. Det ska vara lämplig storlek, form och kontrast på typsnitt. Det är ett antal olika exempel och det finns som sagt fler i den här bilaga 2.
Och ett annat krav på tjänster som gäller alla tjänster, det är att om stödtjänster finns, till exempel då kundtjänst eller support eller så, ni vet, helpdesk, då ska de kunna informera om hur den tjänst som man erbjuder är tillgänglig, på vilket sätt den är tillgänglig. Och om det är kompatibel med tekniska hjälpmedel. Och det ska man göra på ett tillgängligt sätt, på ett tillgängligt kommunikationssätt, säger man. Och inte minst så är det så för alla tjänster att har man webbplatser och appar, det nämndes också här innan, då ska de vara tillgängliga. Och ett bra sätt att göra det är att följa WCAG. WCAG är alltså Web Content Accessibility Guidelines, riktlinjer för tillgänglig webb. Nivå AA. Och jag vet att det kom ut en version 2.2 i oktober förra året. Det här handlar om begriplighet, hanterbarhet, uppfattningsbarhet och robusthet. Det där är ett 50-tal kriterier som man kan gå efter. Det handlar till exempel om att alla funktioner ska vara tillgängliga via tangentbord. Att det ska finnas tillräcklig tid för att läsa innehåll. Att det är tydliga kontraster. Att bilder förklaras med text, man inte bara bild utan förklarar. Och att video har undertexter och syntolkning. Och så ska det också finnas stöd för användning av tekniska hjälpmedel, som kanske en skärmläsare eller vad man kan använda för något. Det är många mer saker, men det handlar om att alla personer ska kunna interagera med en webbplats och läsa och ta del av vad som står där. Det är liksom poängen. Och det här är återkommande för hela tillgänglighetsdirektivet. Det här med begriplighet, hanterbarhet, uppfattningsbarhet och robusthet. Så de här principerna, de 4 principerna, är verkligen något att hålla i minnet hela tiden. Och jag vill också säga att det kommer att komma standarder. Man kan ta de här standarderna till hjälp för att uppfylla kraven i direktivet. Bland annat så är det standarden EN 301549. Den finns ju redan idag, men den kommer att revideras. En annan standard handlar om icke-digital information. Den kommer ju vara relevant för produkter till exempel. Och totalt är det 6 stycken olika standarder som kommer vara gällande för lagen. 3 finns och 3 kommer. Så 3 ska revideras. Finns men ska revideras och 3 kommer nya. Ja, det finns ju specifika krav på banktjänster. Och det är 2 delar kan man säga. Anna kommer berätta mer om språkdelen sen. Men informationen ska vara begriplig och den ska inte överstiga vad man kallar för B2-nivå eller B2-nivån. Det där är Europarådets gemensamma referensram för språksnivå B2. Och det är en läsförståelse, så den anger vad läsaren kan förstå eller vad läsaren har för förståelse. Man säger att man ska kunna läsa artiklar och rapporter som behandlar aktuella problem och som uttrycker attityder och åsikter och förstå samtida litterär prosa. Det är definitionen av B2-läsförståelse. Och den andra specifika delen för banktjänsten handlar om att tillhandahålla funktioner eller metoder för identifiering, elektronisk signering, säkerhet och betalning. Det är viktiga saker förstås. Och de ska, som ni kan vid det här laget, vara uppfattningsbara, hanterbara, begripliga och robusta. Och direktivet ger ett exempel att man till exempel gör dialogrutor som man använder för att verifiera sin identitet läsbara för skärmläsare. Sen så träffar ju direktivet också olika produkter. Vi kommer att höra mer om det senare. Men jag tänker bara nämna kort att för bank- och betalområdet så ingår framförallt uttagsautomater, betalningsterminaler och kölappsautomater. Och kravet här, det är att den information om att använda själva produkten som finns på produkten, det kan vara bruksanvisning och varning och sådär. Den ska vara tillgänglig. Det innebär att den ska kunna uppfattas med mer än ett sinne. Till exempel att det finns information i både ljud och text om vad man sätter in kortet i en betalningsautomat. Eller en uttagsautomat, ska jag säga, med en bankomat. Och informationen ska vara begriplig, till exempel ha ett tydligt språk. Typsnittet ska vara tydligt. Och det finns flera sådana krav. Har man en bruksanvisning på webben, då ska förstås den vara tillgänglig också och följa alla riktlinjer som gäller för webb. Sen ska också användargränssnittet vara tillgängligt. Användargränssnitt är ju själva mötet mellan människa och hårdvara eller människa och mjukvara. Och den funktionella utformningen på en produkt ska vara tillgänglig. Och till exempel då att en produkt som förmedlar information, den ser till att information kan uppfattas med mer än ett sinne, så kanske både i text och i ljud.
Så om man fortsätter med exemplet om bankomaten så ska jag kanske få mitt saldo både läsbart på skärmen och i hörlurar. För jag vill ju inte att alla och envar ska höra mitt saldo eller vad jag har på mitt konto. Och därför ska man ha möjlighet att koppla in sina egna hörlurar. Det är ett sådant specifikt krav för bankomater eller för självbetjäningsterminaler. Precis. Hörrni, man behöver ju visa att man uppfyllt allt det här. Vi kommer höra vad som gäller för produkter sen. Men för tjänster så är det så här att en tjänsteleverantör ska dokumentera hur tillgänglighetskraven uppfylls och den här informationen ska följa med tjänsten i både skriftlig och muntlig form, säger man, på ett sätt som också är tillgängligt för personer med funktionsnedsättning. Och om en tjänsteleverantör säger att jag vill ha ett undantag från det här kravet eller de här kraven, då måste det vara tydligt vad det är för krav som man vill undantas. Och en tjänsteleverantör måste meddela tillsynsmyndigheten, så i det här fallet PTS, att man vill göra undantag, alltså att man gör undantag. Och den bedömningen gör tjänsteleverantören själv, huruvida tjänsten omfattas av undantaget. Men tjänsteleverantören måste också, om tillsynsmyndigheten begär det, lämna den information som tillsynsmyndigheten behöver för att kontrollera att bedömningen är korrekt. Ja, hörni, det sista jag ska säga det är att PTS har tagit fram en bra introduktion till tillgänglighetsdirektivet och till lagen. Och nu kommer den här bilden som jag ska beskriva lite grann. Det här är en bild på vår webbplats. Ni ser hur den ser ut med menyval här, där man kan klicka sig fram till olika delar av lagen, av regleringen. Vi har också, som jag visar på bilden, ett specifikt avsnitt för banktjänster. Och vi har en liten film där. Den är förstås textad och uppfyller tillgänglighetsprinciper. Jag tycker att ni ska titta på den här webbplatsen och de här sidorna för att få mer information om tillgänglighetslagen. Man kan också läsa mer här om undantag, övergångsregler och mycket annat som vi inte hinner gå igenom idag. Och det sista jag ska säga, Lena, för nu ser jag att du vill att jag ska sluta, det är att om ni vill nå oss som arbetar med det här på PTS, då kan ni göra det på tillgänglighetslagen@pts.se. Tack!